Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. Jag hoppas att ni mår bra och att ni har älskat Plantmus lika mycket som jag. Dagarna har gått väldigt fort, men det har varit så himla roligt att läsa all er respons. Och idag är det den sista tävlingen i Plantmus, men det är Go Big och Go Home. Och jag är så otroligt glad och tacksam över den här sponsorn, som inte är någon mindre än Singelblomman. Jag har ju handlat av dem, då köpte jag min Naruto, och som jag älskar, alltså jag älskar den här växten. Jag är så glad att jag fick tag på den, och servicen har varit så himla bra, och det är någonting som har varit väldigt viktigt för mig när jag har skaffat sponsorer till de här tävlingarna, att alla de tre sponsorerna som jag har, det är ju företag som jag själv är kund hos, som jag kan stå bakom till 110%, och jag är supernöjd med servicen som jag har fått från dem. Så att därför kände jag så att om jag tycker om de här företagen väldigt mycket, så hoppas jag att ni också gör det. Så, den sista tävlingen, vad kan ni då vinna? Jo, det ni tävlar om är ett presentkort hos Singelblomman på 1000 kronor. Alltså det här är helt sjukt, och jag är så ledsen över att jag själv inte får vara med och tävla, för att det här är en vinst jag jättegärna hade velat ha. Och vad behöver du då göra för att vara med och tävla? Jo, du behöver följa mig och Singelblomman på Instagram. Våra konton är länkade under beskrivningen. Och du behöver motivera varför du ska vinna. Och det gör du genom att kommentera den här videon på YouTube i kommentarsfältet. Glöm inte att lämna ditt Instagram-namn så att jag kan kontakta dig via Instagram. Och den som vinner på självaste julafton, alltså det här är nog julklappens julklapp, den julklappen man verkligen vill ha, den som vinner, den kommer jag fästa högst upp bland alla kommentarer, så att på julafton kan alla se vem det är som har vunnit. Jag önskar er ett stort lycka till. All information finns i infoboxen om hur ni tävlar, och ni får ha det jättebra, så ses vi redan imorgon.